här i vårt hus. Nu kommer jag hoppa och rulla lappdagen. Jag kan inte sjunga. Hej allihopa! Idag tänkte jag köra en sån här så kallad Christmas tag. Och ja, för det är ju snart som ni alla kanske vet. Så ja, jag hittade en tag då som gjord av Zoella. Om ni vet om det. Så jag har lite frågor här som jag tänkte så här, svara på. Och ja, så då kör vi igång! When do you start getting excited about Christmas? Alltså, när börjar du bli exalterad över julen? Oj, det kanske är alltså slutet av november ungefär. Alltså, det är olika. Det beror på om det är snö ute eller om det inte är snö. Nu har det inte varit någon snö, så jag har typ fått känslan slutet av november helt enkelt. Och men det är som sagt olika. Fråga nummer två. Do you still have advent calendars? Alltså har du fortfarande adventskalender? Ja, fast jag har faktiskt inte köpt någon än. Fy. Nej, men jag brukar faktiskt ha chokladkalender varje år. Det är så här tradition för mig. Men nu har jag glömt att köpa det, så dum som jag är. Och jag vill köpa, så jag ska typ köpa snart, men ja, men det är ju bara för mig, då får jag äta jättemånga chokladbitar, så ja, vi får se. Men än så länge så har jag ingen. Do you have any funny Christmas memories? Alltså, har du några roliga julminnen? Alltså, varje jul är speciell. Jag vet inte. Alltså, det är svårt. Jag har så många. Alltså, inget speciellt jag kommer på nu. Varje jul är unik och det händer alltid någonting kul. Men just nu så bara står still i huvudet. Så att I don't know. Talk us through your typical Christmas day. Alltså, hur ser en vanlig juldag ut för mig? Jo, det börjar så att jag vaknar ganska tidigt faktiskt, för att jag är så excited av julafton. Och jag går upp och pappa brukar vara vaken, han brukar ha gjort frukost. Och det brukar bli gröt eller något sånt där juligt. Och då brukar vi alltid börja med att man får en julklapp. Jag får en och pappa får en. Och så tar vi frukost och sen börjar vi göra ordning oss. Och sen åker vi till, ofta så blir det jul hos farmor och farfar. Det är så här, det är där vi vill fira jul, för det är så mysigt. Så dit brukar vi åka. Och vi brukar åka dit så att vi kommer dit till Kalanka, alltså vi tre. Och då kollar vi på Kalle och vi fikar med kaffe eller glögg och ja, allt sånt där. Och sen efter Kalle, då är det julmat som gäller. Och julmat, så äter vi och sen brukar vi ta lugnt en stund. Och sen, ja, lite senare, någon halvtimme senare när vi har tagit lite lugnt och så här samlats och maten har fått smälta, då brukar vi öppna julklapparna. Jag älskar att öppna julklappar. Inte bara för att jag ska få, utan för att se vad alla andra får. Jag älskar att köpa julklappar till andra. Och jag tycker om att se såhär, deras miner när de öppnar det. Fast, ja, det kan ju vara lite nervöst också. Ibland så bara, gud, kommer han gilla den eller inte? Att det blir såhär, ja, ni förstår. Men sen efter det, då är det liksom, då har vi, ja, vi brukar leka med julklapparna, eller leka, och bara ha en väldigt mysig kväll helt enkelt. Och kolla kanske på någon julfilm eller något. Så ja, det är väl typ så det ser ut, ungefär. What you eat for Christmas dinner? Alltså, vad äter jag till julmat? Ja, men det är väl det vanliga, prinskorv, och sen det viktiga,
farmors köttbullar, de är så... Alltså, det finns inte goda köttbullar. Trust me. Jag älskar dem. Så de. Och så har vi skinka, vi har sill, vi har potatis, rödbetssallad, alltså massa grejer. Och är det någon som är bra på mat, då är det faktiskt farmor och farfar. De är... Deras mat är fantastiskt god, så jag älskar Frida och jul hos dem. Det är... Nej men, do you have any Christmas traditions? Alltså, har jag några jultraditioner? Alltså, min tradition är väl typ att kolla på julkalendern. Jag öppnar julka chokladkalendern, men nu har jag inte någon, så... och kolla Kalle, alltså det vanliga liksom. Jag brukade ha som tradition förut när jag hade sjötest. Då fick man ju rida på julafton varje morgon. Men nu så rider inte jag längre, så... Det är väl lite som jag sa nyss. Alltså, vi först Kalle, sen mat och sen julklappar. Alltså, vi har liksom ett, som ett schema nästan. Alltså, vi vet liksom, nu är det mat, nu är det... Jag vet inte, det är svårt att förklara, men... Alltså, ja... Which are your favorite Christmas songs? Oj. Det första jag tänker på, det är ju såklart All I Want For Christmas Is You. Den är ju så bra och härlig, och där får man tänka på julen. Men den är inte så jättegammal vad jag tror. Så att annars gillar jag väl typ... Det finns faktiskt två låtar från Polarexpressen som jag tycker väldigt mycket om. Jag ska spela upp dem här. Ska ni få höra. There is one thing I need. I don't care about the Christmas underneath. I don't need a Christmas tree. Den här låten från Polarexpressen tycker jag väldigt mycket om när jag lyssnar på julen. Den är väldigt mysig, såhär, och lite magisk på något sätt. Nej, nu försvann den, hallå! Nu spökar jag min dator. Hallå? Vilken är den bästa presenten någonsin har du fått? Och det är svårt. Jag har fått väldigt många bra julklappar. Måste jag välja? Vad svårt. Den bästa julklappen, nu ska jag vara lite så töntig och säga, alltså, men jag tycker verkligen att det är sant. Den bästa julklappen jag får liksom varje jul, det är att få vara med min familj. Och att de lever och att de är där, och att ja, men det är den bästa gåva man kan få, alltså sin familj. Så att det, bara det är liksom i stort. Så att få det varje år, det är... Så vi tar det, vi kör på det. Real or fake Christmas tree? Alltså, jag älskar ju riktiga träd. Men vi har typ alltid haft en plastgran. Barrar så mycket och det är så mycket jobb, jag vet inte. Men jag är ju nöjd med plastgran. Den är jättegullig. Alltså, vi har haft den alla år och dagar, så liksom... Den här hemma hos oss. Nej, men alltså... Någon gång ska jag ha en riktig gran. Det kan jag lova er. Nej, men... Ja. Vi får se, men just nu så har vi i alla fall plastträd. Men jag föredrar nog riktigt. Det luktar ju så gott också, alltså. Men det är i alla fall min jultag, eller Christmastag. Jag hoppas ni tyckte om den. Så ses vi i en annan video, och god jul på er allihopa, och hoppas ni har en riktigt bra dag. Jul. Men vi hörs.
Hej då! Cause you're a sky, cause you're a sky.